du som har diskett 2? Jo, den har jag. Men kom hit med den då. Just. Ja, det är här läsaren är. Ja, den läser. Wow, det är lika fint på insidan. Får se. Så här bor alltså guvernören. Då ska jag bara hitta något bra att stjäla. Här är någon sorts prydnadsföremål. Den blir nog kapten Rödskägg imponerad av. Den är låst. Var kan han ha nyckeln, tror jag? Stopp där, din tjuv! Elaine? Guybrush? Jag trodde du var att lita på. Jag hade dig fången men jag lät dig gå. Jag tog dig för en man som ändå ville väl. Och du kommer till mitt hus och stjäl. Men snälla Elaine, det är inte som du tror. Jag söker det hus där guvernören bor. Han är väl ganska rik, det gör väl ingenting om jag smyger till hans hus och stjäl ett världsligt ting. Din idiot, vem tror du att du pratar med här? Vem tror du att guvernör Mali är? Är det du? Ja, det är jag. Och även om vi bara känt varann i någon dag, så trodde jag bättre om dig. Jag, Guybrush, jag trodde mycket bättre om dig. Jag medger att det var ganska dumt. Att det jag gjort måste verka skumt. Som om jag haft en lömsk plan på lut. Men det är inte alls som det ser ut. Ja, jag bröt mig in i din fina sal. Men du förstår att jag hade inget val. Jag lovar att jag inte är någon vanlig bov. Det här är det 3:e utav mina inträdesprov. Din idiot, du tror att det förändrar någonting. Du tror att du inte är en brottsling. Är jag det? Ja, det är klart. Den här planen var inte så smart. Jag ville aldrig såra dig, Elaine, nej. Jag ville aldrig ta något från dig. Jag borde förstått att du inte var bättre än någon av de andra. Och vi som verkade gilla varandra. Finns bara en person jag kan klandra. Nu är det slut med ditt liv som pirat. Jag kanske vill prata med min advokat. Ge mig ditt vapen. Vad händer nu? Jag tror att konstapeln går upp klockan 7, så jag får väl hålla dig här i mitt hus. Men du, Elaine, Fram tills det blir ljus. hur gör vi med middagen? Ja, vad tror du själv? Du kommer få vatten och bröd i din cell. Du har ingenting till ditt försvar. Jag visste inte vem guvernören var. Nej, men det är jag. Och även om vi bara känt varann i någon dag, så trodde jag bättre om Jag dig. ville aldrig såra dig. Jag trodde mycket bättre om dig. Där får du sitta. Ja, det var inget stort rum det här inte. Och rör inte finsilvret. Elaine. LeChuck. Du är vackrare än någonsin. Och du är fulare än någonsin. Åh. Jag tror nog att du kommer att ändra dig. Du kommer att ändra dig. Bind henne, Largo.
Vad gör du här, LeChuck? Det är väl självklart, Elaine. Jag är här för dig. Jaså? Du är en ond, gemen, rutten och dysfunktionell skurk. Och det är inte riktigt vad jag vill ha i ett förhållande just nu. Vill du hellre ha den där uslingen Guybrush Threepwood? Va? Nej, jag vill inte ha honom. Han är bara en neslig pirat, precis som du. Han har dödat mig 2 gånger. När jag får tag på honom så lovar jag att han inte kommer att störa dig mer. Ja, jag förstår att du finner mitt ansikte svårt att älska. Men jag har en plan. Vad då för en plan? Jag vill inte förstöra överraskningen. Men jag behöver den här. Tack så mycket. Largom, stanna här och vakta Elaine. Jag tar med mig den här. Jag återkommer när ritualen är fullbordad. Och då stundar vårt bröllop. Ställ dig upp där, är du snäll. Ja du, guvernören. Jag skulle allt vilja se hur du tänkte ta dig ur den här. Ja, vad ska jag göra för något? Om jag bara fick lite inspiration. Använd den av glasskärvorna. Du, sitt still. Se bara dörren här. Varför hänger du med LeChuck egentligen? Det är kapten LeChuck för dig. Han är ju bossen. Men varför måste du göra som han säger? Skojar du? Han är ju skitläskig. Man tjafsar inte med någon som kommer tillbaka från de döda 3 gånger om. Det där är bara häxkonster. Jaha, och du tror säkert inte på skeppsgaspar heller. En gång så var jag på ett skepp där det spökade i kabyssen. Det var en gammal kock som hemsökte ugnen. Jaså minsann. Åh. Det påminner mig. Jag har faktiskt ett spöke här i huset. Va? Ja, här i förrådet intill. Där bor ett hemskt spöke som gör konstiga ljud om nätterna. Hör du? Alltså du spöke, du bor här i förrådet? Och nu är det självaste spöktimmen. Nej, inte det klockan 12. Det är sommartid. Va? Fröken Elaine, kan inte du säga till spöket att vara tyst? Visst. Hör du spöket, kan du dämpa dig? Min vän Largo här är väldigt rädd för spöken. Va? Säg inte det! Din tid är kommen, Largo. Hörru du! Tyst med dig! Vart du än flyr, till sjöss eller på land, så kommer du aldrig undan, Largo Lagrand. Vänta bara tills kapten LeChuck. Är han nere? Japp, Snyggt. tack. Nu ska jag bara ta mig loss här. Vad tror du att LeChucks plan är? Säkert någon mörk pakt som ger honom mer makt på något sätt. Jag brydde mig aldrig särskilt mycket om den där avgudabilden, men den ger honom kanske kontakt med någon glömd gud. Det lät på honom som att hans plan var någonting för att vinna dig tillbaka. Det kanske kan hjälpa oss. Om han vill hämnas för att du förrådde honom eller så. Jag vet ingenting om det där. Om du inte kan hjälpa mig ur det här repet så vill inte jag höra mer från dig, Guybrush.
kan dyrka upp låset. Va? Jag är inte så bra på att dyrka. Vad tror du är bäst att dyrka med, Elaine? En kniv, en gaffel eller en liten sked? En kniv! Nej, alltså kniv! Det är en vass kniv i silvret. Ja, den är vass. Du kan sticka ut den genom dörren. Ja, kan du ta dig till dörrspringan? Så. Oh, förlåt. Jag menade inte att stjäla från dig. Så det är okej att stjäla från någon annan? Nej. Lyssna. Vill du hjälpa till? Ja. LeChuck är nog snart tillbaka till sitt skepp. Mm. Och vad det än är han planerar så är det säkert inget bra. Så jag tänker stoppa honom. Kan du släppa ut mig så kan jag hjälpa till? Han stal min nyckelknippa så inte innan låsmedlet har vaknat. Men titta där bakom skåpet i hörnet. Här bakom. Där finns en hemlig gång som leder ut nära den höga kullen. Ja. Så jag möter dig i hamnen. Precis som vi redan hade planerat. Ja, vad var det vi sa? En middag helt utan att behöva döda LeChuck. Jag borde förstått att det var för mycket begärt. Vi ses, Guybrush. Vi ses. Jag hoppas verkligen att han tar tag i det där sen. Där inne är kaptenens hytta. LeChuck har såklart låst in sig medan han fullbordar sin mörka ritual. Hur ska jag ta mig in? Där sitter ju någon. Hallå, där är du vaken. Va? Varför sitter du här? Jo, jag gillar inte hur LeChuck skötte den här operan. Operationen? Ja, precis. Han är galen, va? Så jag och en kamrat, frid över hans minne, vi gjorde upp en plan. Men ni åkte fast? Ja, vi satt ju där i mässen liksom och tisslade och tasslade och ritade upp hur det skulle kunna gå till, men ja, vi hade ju inget papper så vi liksom ristade i bordet där liksom. Jaha, och så kunde alla se vad ni hade skrivit sen? Nej, vi tänkte på det. Så vi tog och bröt loss en planka därifrån och skulle gömma den i min kamrats hytt, frid över hans minne. Men det var ju då de blev misstänksamma, va? Så du sitter inne för myteri? Ja, den formalistiska definieringen är ohörsamhet mot ordningsmakten. Ja, sen blev det ju inget av den här planen om min kamrat, frid över hans minne. Han fick gå på plankan. Ja, alltså inte den plankan, men han fick den plankan med sig. Men hur som helst så blev det ju inget, så i slutändan tog de honom för försök till ohörsamhet mot ordningsmakten. Men du fick bara fängelse. Ja, bryggen heter det på ett skepp. Ja, mig anklagar de för medhjälp. Till försök till ohörsamhet. Ja, men sen tyckte de ju att eftersom min kamrat frid över hans minne fick gå på plankan så blev det ju inget av planen, så jag hade ju inte varit till någon jäkla hjälp. Så, i slutändan blev min dom försök till medhjälp till försök till ohörsamhet mot ordningsmakten. Japp. Vad är det gröna i cellen? Vad är det du har där? Jo, jag fyller år, minsann. Ja, eller det står det på det här kortet här, va?
Vet du inte när du fyller år? Nej, men det är inte lätt att hålla koll på dagarna till sjöss. Men det är ju ändå ingen skillnad, för jag tål ändå inte den här tårtan som jag fick med kortet. Varför inte? Ja, men jag är laktosintolerant. Ja. Och det står här att den är bakad med filmjöl. Filmjöl? Ja, det är ett jäkla sätt, va? Nej, jag har min egen mamma och jag trodde att hon visste att jag inte tålde det. Det är väl bra att hon skriver det tydligt i alla fall. Den är bakad på filmjölk. Precis som du behöver just nu. Precis inte! Så du har inte provat att skära upp tårtan? Nej, det är ju ingen idé. Jag förstår. Gratulera honom! Nej, jag kan inte. Skulle göra mig precis som LeChuck. Be om en bit! Jag tycker tårtan ser god ut. Skulle jag kunna få en bit? Om jag får något i utbyte. Men du ska ju inte ha den. Nej, fängelselivet är hårt, va? Det blir som en helt egen värld bland oss fångar. Egna regler, egen valuta. Ibland används till och med såna här snörstumpar som Betalningsmedel. Ja, precis. Så ja, jag får nog be om att få något i utbyte för den här inga tårtan, va? Ser du. Gratulera honom! Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Grattis! Jag har en liten present till dig. Improviserat visserligen, men det är en påse med pistolkulor. Jaha, ja, tack så mycket, men vad ska jag med dem till? Ja, du kan spela kulor med dem. Det måste bli hemskt trist här. Ja, det är dötrist. Eller så kan du sälja dem till någon annan fånge som vill spela kula. Ja, okej. Kör i vind. Du kan väl få den här tårtan då. Tack! Var du där? Fil? Ja, jag hoppas det smakar. Hallå? God dag. Hej. Varför dröjde det så länge? Jo, jag kom ut ur den där tunneln nära Höga kullen, precis som du sa. Och då tänkte jag att jag skulle passa på vägen och hälsa på min mystiska välgörare som bor där. Hallå? LeChuck är tillbaka och den här gången så... Darra dödlige för demonskallen Murray. Hej. Vet du var hon har tagit vägen? Men du vet hon som... Ja. Ja, din välgörare blir kidnappad av LeChuck. Ja, jag vet vad du tänker. Hur kan de våga kidnappa det? Speciellt mitt framför näsan på den livande tyrannen Murray. Ja, det vill säga jag. Mitt framför näshålet på det, menar du? Han visste säkert att hon har hjälpt mig. Vad ska vi göra? Jag håller på att samla upp mina demoniska krafter för att framkalla evigt lidande över LeChuck och hela hans besättning. Att bitas kräver väl inga demoniska krafter heller. Du, grabben. Jag får en känsla att du tar mig och mina demoniska hot på allvar. Jo, det gör jag. Skulle kunna vara ett skri av skräck. Jag är stel av fasa och kan inte få fram ett ljud. Okej, men vad hade du tänkt göra då? Eller, det kanske finns någonting här. Vad ska jag göra? Det är ju massa tentakler. Vad gör du? Det kanske är något här som är bra att ha. Den här sleven.
Någonting här inne borde ju kunna hjälpa mig att besegra LeChuck. Det kanske är just den här prylen jag behöver. Han ger mig alltså konstiga saker. Vet du ens vad det gör? Nej. En slev. Lockade på dig allt löst vita. Sånt som är bra att ha. Jag ska komma ihåg dig när jag behöver en plundringsledare för min odöda armé. Jag är inte odöd. En. Okej. Men vad hade du tänkt göra mot LeChuck då? Du är bara en skalle. Demonskalle! Jag har ett magiskt recept som borde sätta stopp på LeChuck en gång för alla. Ja. Ja, det ligger där vid grytan. Ja. Här. Det är perfekt. Tack så mycket. Bär mig. Ska du med? Såklart jag ska med. Och du kommer behöva bära mig. Okej. Ligger du bra? Nej, vad är det så lite unket? Det är nog du själv. Jag luktar inte. Jag stinker av demoniskt svavel. Åka nu mot LeChuck och verkställ min hämnd. Och där är han. Vad gör vi nu? Jag fick med ett recept. Se. Står det här. Ställ fram en gryta. Tänd eld ordentligt varmt. Låt det koka upp. Det där har vi inte tid med ändå. Vad ska vi göra? Grejerna. Vad som finns. Det är ju... Det är någon sorts konstig gröt. Det är bekant. Och här är ju... Det är ju den. Den är ju din. Ska du ha den? Tar du den Ja, det är väskan? min. En dolk. Ja, men ska vi verkligen? Jag menar, han sitter ju bara där. Nu ja. Men när som helst ger han sig ut och terroriserar Trillingöarna igen. Jag menar bara, det känns inte så heroiskt att hugga någon i ryggen när han mediterar. Men om jag väcker honom så kan jag besegra honom i en svindlande piratduell till döden. Han är redan död. Äntligen är han en god pirat, nämligen en död pirat. Jag tänker fira när du har lagt ifrån dig din piratdödardolk. Jag förstår. Ja. Bra hugget. Den här gången är han säkert död på riktigt. Men du menar väl inte vad du sa om att en god pirat är en död pirat? Såg jag ut som att jag skojade? Nej, när du säger det så. Den första gång jag såg LeChuck såg han ut som en vanlig kapten. Ståtlig med sitt skägg och sin hatt, där han stod på sitt skepp vid sin ratt. Han var artig och ganska populär, Men med en misstänkt piratlik vokabulär. Ja, och klart bordning och så. Eller? nej, det höll han för sig själv. Jag anade ingenting. När han såg att jag var förtjust så tog han sin chans. Bjöd på middag, djärvt men framfört med viss elegans. Du gick väl inte? Så skimrande var aldrig haven som när vi satt till bords här i hans hus.
Men han kunde inte hålla den fasaden. Den snälle LeChuck, han blev som förbytt. De fick bud om ett byte, vi kastade loss. De gjorde sig redo för att borda och slåss. Och kapten LeChuck, han fängslade mig här innan vi ens fått dessert. Det var elakt och oartigt. Han sa, det är så ni pirater är. Det var orättvist. Jag fick se piratlivet på nära håll. När de hade plundrat ett fartyg brukade han sätta eld på det med besättningen kvar ombord. Och när jag inte blev imponerad av det trodde han att jag spelade svårflörtad. Han friade till mig en gång på Höga sjö. Vad svarade du? Jag sa, gå och dö! Svårt att tro att jag någonsin var kär. Jag lovade mig själv. 2 saker lovade jag mig själv. Aldrig mer bli kär i en pirat. Och så fort jag får chansen döda LeChuck. Ja, du har hållit dina löften båda två. Nej, jag har brutit mot mina löften en gång. Vadå, du tänker på förut när LeChuck var hemma hos dig? Ja, men du var ju bunden, du kan inte klandra dig själv för det. Nej, var inte fånig. Jag blev ju kär i dig. Men jag är inte piraten. Men är du kär i mig? Jag trodde du såg mig med förakt. Inte så konstigt. Det har jag sagt. Men du är inte den jag trodde förut. Det var inte alls som det såg ut. Jag är ju bara en neslig pirat. Du har ansvar för en statsapparat. Vill du faktiskt ge mig en andra chans? Att vara nära dig är nog för att få mig ur balans. Vem kan säga vad som händer här? Kan jag verkligen ha blivit kär? Känner du så? Jag gör det nu. Och även om du svikit mig en gång förut, så vill jag tro bättre om dig. Jag ville aldrig såra dig. Jag vill tro mycket bättre om dig. Jag kan inte lova att jag är bättre än någon av de andra, men jag vill ta chansen att säga att vi verkar gilla varandra och vi jobbar rätt bra som ett lag. Så du känner också som jag. Jag tyckte direkt att du var fantastisk. Låt oss nu inte göra något drastiskt. Nej, såklart, än är jag inte förlåten. Vi kan ju först ta oss av den här båten. Jag får vänta tills vi är i hamn med att få kasta mig rakt i din famn. Vem kan säga vad som händer här? Kan jag verkligen ha blivit kär? Jag tror det. Jag med. Kan det gå? Du och jag. Även om vi Vi bara känt varann i någon dag, så tycker jag mycket om dig, Elaine. Guybrush. Jag tycker väldigt mycket om dig. Jag vet inte riktigt hur jag ska känna. Men i vilket fall borde vi inte stå kvar här? Nej, du har rätt. Vi borde gå. Det är hon. Vän eller fiende? Det är den mest hjälpsamma vän jag någonsin haft. Guvernör Marley. Guybrush. Oh. Har du flaskan som jag gav dig? Flaskan, ja. Är det någon magisk dryck som ger mystiska krafter? Nej, hostmedicin. Jag har din skalle också.
jag som är med dig, svartpojke. Så trevligt. Har du receptet som jag lämnade framme? Nu är det bråttom, förstår ni. Vi måste stoppa LeChuck innan han har fullbordat ritualen. Nej, du behöver inte oroa dig för LeChuck. LeChuck är återigen död. Jag högg en dolk i ryggen på honom. Hade dolken mystiska sniderier på handtaget? Det hade den. Fanns det en mystisk skål med djävulsrotsdekokt? Jag vet inte om den var så mystisk. Det såg ut som en vanlig grötskål. Fanns det en avgudabild som var mystisk? Mystisk? Ja, den är faktiskt mystisk. Dårar! Ni har avslutat LeChucks ritual! Åt honom! De skarpaste dolkarna i ritualen, precis. Nej, men vad är du så glad för då? Vadå? Jag kan inte undgå att uppskatta en fullbordad ritual. Och särskilt inte en så ondskefull ritual. Det stämmer. Och nu är jag mäktigare än någonsin. Håll fast dem! Synd att ni inte stack dolken i mig så jag hade fått vara väck nu, va? Bered er på att möta en ny LeChuck. En LeChuck som åter är vacker och stilig. Jag är glad jag slapp. Vi har en kapten. Elaine. Minns du vad du sa när jag friade förra gången? Jag sa, gå och dö. Och det har jag gjort nu. 4 gånger. För din skull. Och nu, när jag åter är människa, vill du bli min piratdrottning? Stick och brinn. LeChuck, du har fått en andra chans till livet. Du kan vara god, du kan vara barmhärtig och kanske låta oss gå. Stick och brinn, mannen! Ta henne till bryggen! Dumma till! Låt mig vara. Stick och brinn, säger du. Jag ska bränna ner hela Trillingöarna. Jag tror inte de kommer tycka bättre om dig för det. Penselpojken ska gå på plankan. Plankan? Nej, Se så, Ängel! Du hörde kapten! Släpp honom! Jag kommer döda dig igen så fort jag får chansen. Jag vet, min kära. Det är därför jag tänker sätta i land dig på en öde ö. Något ska du få ha och vara guvernör över när jag bränt ner varenda stad och hamn. Men först, vinka hej då till den där gråbusken. Jag heter Guybrush. Elaine, Goddagens guvernör. Stan? Jajamän. Stanley är Stanman till er tjänst. Kan ni tänka er? Ni är den första kunden här hos Stans bitar av båtar. Allt inom vrakgods och drivved. Ja, det kan jag faktiskt tänka mig. Hur hamnade du här? Ja, jag har alltid sagt att det finns ingen katastrof som inte lika gärna kan hanteras som en affärsmöjlighet. Ni tittar på den ensamma överlevaren av handelsskeppet Den mumlande musslan. Och därmed ensam ägare till hela vraket. Rör ingenting, är du snäll.
Vad gör du själv här på ön? LeChuck satt i land mig medan han gastade om hur han tänker bränna ner hela min stad som hämnd för att jag inte vill gifta mig med honom. Så hemskt. Förfärligt. Vill ni köpa något? Tja, har du en båt? Bitar av en. Vänta lite. Är inte det där Guybrushs väska? Nej, det här är min väska. Jag hittade den i landfluten här och du ser, jag har strandrättigheterna här. Men jag ser ju att det är hans. Du, Guybrush dog för bara en liten stund sedan och du står och kränger hans saker. Åh. Är herr Threepwood död? Ja, det var synd. Han var bra för affär. Jag tyckte om honom. Jag med. Han fick gå på plankan. Ja. Jag väntade och hoppades att han skulle komma upp ur vattnet, men det gjorde han aldrig. Ja, jag beklagar. Jag hör att du höll av honom. Ja, han var en pirat, men också en bra person. Elaine? Guybrush? Men hur klarade du dig? Jag tittade överallt och jag såg aldrig att du kom upp. Jag kan hålla andan i 10 minuter. Jag gömde mig på botten en stund. Sen simmade jag runt och letade efter min väska ett tag. Den har Stan. Stan! Ja, välkommen till Stans bitar av båtar. Kul att se dig igen. Ja, absolut. Det är min väska. Nej, det tror jag bestämt inte. Jag köpte ju den av dig. Ja, men har du kvitto? Nej. Stan, skärp dig! Jag kan vittna på att han hade väskan när jag träffade honom. Nåväl, guvernörens ord är väl lag även här. Får det lov att vara någonting annat? Nej. Vi behöver ta oss ifrån den här ön så att vi kan stoppa LeChuck. Men LeChuck tog ju receptet. Vi kommer säkert på någonting. Du har ju lyckats döda honom förut. Men först, hur tar vi oss härifrån? Köp en bit båt. Flaskan. Vad är det du säljer här egentligen? Bitar av båtar? Ja, allt möjligt. Ja, du ser. Vrakgods, drivgods, hittegods, allmängods, gods. Så långt ögat når, så Ja. Det ser ut att vara mest ved. Ja, vill ni ha ved? För bara 2 dubloner så kan ni få ett helt fång. Och det är inte allt. Mina vänner, har ni någonsin sett en sån här förut? Vad är det i den? Det här är en delikatess från fjärran Norden. Öster om England. Finaste fiskfiléer i smakrik lag. Färdkost åt vikingar. De kallar det för surströmming. Sur? Ja, Det låter inget vidare. ja, men det är någonting alldeles unikt. Ni har aldrig smakat något som det här. Aldrig ens känt doften. Ja, det är väl bra med mat om vi blir fast här länge. Vad kostar den? 20 dubloner. 20! Och det är min bästa herre. Är ett kap. Jag har 2 dubloner. Köp flaskan. Vad kostar den här flaskan? Den här flaskan, den kostar 1 dublon. Ja, det är taget. Det är någon sorts meddelande i. Det här måste vara något väldigt viktigt. Det är ju någon som har tagit sig tiden att skriva det på och lägga en flaska och skicka över hela havet och så. Följ oss på Instagram, @kulturkrockteater. Vilken rapphölja. Ja. Men hur ska vi ta oss härifrån?
ska vi göra? Sälj flaskan. Vet du vad? Den här var inte till mycket nytta. Du får tillbaka den. Vad får jag för den? Ja. Men du har öppnat flaskan. Ja. Ja, då är den ej i obruten originalförpackning. Unge man. Inga återköp. Behåll den. Sälj dödskallen! Kan jag intressera här för något mycket unikt? Det finns bara en i hela världen i sitt slag. Nej, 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 nej. Vi får hitta på någonting. Jag har inte så mycket mer pengar nu. Jag behöver nog... Sälj citronen. Vill du ha en citron, Stan? Nej, det börjar inte på B. Nej, okej. Drick groggen. Köp med den. Sälj en blomma. Vill du ha grogg? Va? Vill du ha grogg? Nej tack. Okej. Köp med den. Jag tror inte vi kommer någon vart med den här affären på en stund. Kolla i stugan bakom er. Vad är det där för någonting? Bor det någon där? Jag vet inte. Stan, bor du där? Ja, nej, där bor Herman. Han kommer inte ut så ofta. Mm. Kolla där. Där är också någonting spännande. Vadå? Måsen? Nej, bredvid måsen. Den lilla sandhögen. Ja, är det ett sköldpaddsnäste? Jag tror att det är en nedgrävd skatt. Varför då? Skratta inte nu. Okej. Jag har övat på att gräva ner saker i sanden. Inför att bli pirat. Du tror verkligen piratlivet handlar om att gräva ner skatter och fäktning? Ja, och jag vet att pirater stjäl också. Och mördar? Inte jag. Av oss två är det faktiskt du som har huggit någon i ryggen. Inte för att han inte förtjänade det, men... Sant. Men, så du tror att det finns en skatt där borta? Ja, jag går och ser efter. Vänta. Oj, hur gick det? Okej, nu är jag säker. Den där måsen, den vaktar stället. Den har en lång och vass näbb. Jag måste besegra den i en duell. Stan, har du något långt och vasst tillhygge? Oh, så intressant att du frågar. Jag har här en prima svare. Se här, handtag, fast, skaftet, kvistfritt. Bladet äkta metall. Jag känner väl igen den här. Ja, jo, jag tar 3 dubloner för den. Stan, den här är också min. Jag har köpt den av dig. Har du kvitto? Skärp dig! Han lämnade den på kyrkogården. Den var för stor för att släppa runt på. Är han intresserad av en större väska? Nej, för om jag känner dig rätt så skulle jag behöva sälja alla mina saker för att ha råd med den större väskan. Och då har jag ju inga saker att ha i den större väskan. Ja, nåväl. Ni är alltid välkomna åter till Stans vätskor, Stans bitar av båtar. Lycka till. Tack. Hej där din hönshjärna, ur mås! En sandkrabba hade varit en mer avskräckande väktare. Ja, hallå där. Hej, Elaine Marley. 2 till va? Värst vad livat är det nu då? Ja, verkligen. Vet du, tills han där flöttran var det bara jag här. Helt ensam utan snus i 14 år nu. De kallar mig för Herman Tandröte. Vilka då? Va? Ja, om det inte finns någon här, vilka kallar dig så? Lite klisk du va? Jaså, du låter som en tondöv döende tupp. Han är envis den där va? Ja, det är Guybrush. Han är en pirat. Ja, och Elaine här är guvernör, där jag kommer ifrån. Ha! LeChuck gjorde mig faktiskt till guvernör över den här ön också. Det sa han släppte av mig. Nej, där gjorde han fel. Här på Hermanö är det jag, Herman Tandröte, som är guvernör. Ja, nej, den titeln får du gärna behålla.
Vi försöker ta oss härifrån. Vet du, jag brukar till och med ha en jättefin ämbetssymbol. Jag kan tänka att den blir stulen. Jag trodde inte det fanns någon här. Nej, ingen civiliserad. Men det bor en rackans tjuvaktig apa i träden där borta. Släpper aldrig den ur sikte. Min guvernörsdotter bara dragen i smutsen sådär. Att du ens kallar dig fågel. Du når knappt upp till mittemellan. Det var en hård strid, men jag lyckades behålla min titel som fäktmästare. Jens? Vem är du? De kan väl för Herman Tandröd? Trevligt. Jag är strax tillbaka. Jag ska bara gräva upp en skatt. Säg mig, om vi skulle skaffa tillbaka den där ämbetssymbolen. Och kan ni det? På min ära, ni skulle ha min eviga tacksamhet. Du kanske kan hjälpa oss att komma härifrån? Det vet jag inte. Jag kan ju försöka. Haha! Ha! Så det var en skatt i alla fall? En skatt? Ja, ni ser, jag har ju strandrättigheterna här. Det är bara de saker som flyter i land. Det är som är begravt. Får vi behålla skatten, guvernör? Det har jag ändå ingen glädje av. Kolla, Elaine. Det är jättemycket pengar. Wow! Jag vet inte riktigt hur det hjälper oss att komma härifrån. Vi kommer säkert på någonting. Jag känner att den här måsen, den förtjänar ändå en riktig begravning. Jag tror jag har just rätt grej här. Skicklig. Vad ska vi göra? Begå skattebrott. Köp surströmming. Vad kostar den där surströmmingen, sa du? Ja, det var 20 dubloner. 20 dubloner. Pruta till 25. Om jag bjuder 25 dubloner. Ja, han är hård. Men jag kan respektera det. Det var en bluff. Det var 20. 25 är mer än 20. Man får inte vara dum. Han har lärt sig. Det går säkert till nytta. Sen då? Hur tar vi oss härifrån? Fråga Murray. Murray! Vi är fast på en öde ö. Hur ska vi ta oss härifrån? Vad säger du? Klarar du inte själv alltså? Kan man inte få en liten tips? En liten hint? Nej. Hjälpsam. Vad ska vi göra? Köp veden. Du såg det en massa ved här, sa du? Absolut. Vad kostar den? Det var 2 dubloner. Utmärkt. Varsågod. Det är ett tvång. Nej, det här är ett tvång. Varsågod. Jag kan inte intressera dig än... Nej, okej. Vad kan man göra med ved? Vi kan göra upp en eld. Ja, vi måste ju passera skepp här någon gång ibland. Stor eld som ryker mycket. Då behöver vi syre, värme och brännbart material. Syre är ju inget svårt. Nej, då är en tredjedel av problemet löst. Och det är äckligt varmt här i solen också. Ja, men lins av något slag hade varit en barnlek att göra upp en eld. Det är bara frågan var man får tag i en sån. Herman, vad är det du har där? Det här? Ja. De helt värdelös mackaffär. Ingen nytta av den alls egentligen. Nej, Varför bär du runt på den då? Det är lite fin. ja, den är jättefin. Vi har den. Ja. Ja, ni kan få den om ni fixar tillbaka min ämbetssymbol. Ämbetssymbol.
En apa har stulit hans guvernörsbälte. Jag trodde det var du som var guvernör. Va? Nej, då trodde du fel. Men du menar alltså att det är apan? Unge man, tänker du hjälpa den rättmätige guvernören att ta sin post i anspråk eller ej? Jo, det tänker jag väl. Guybrush! Jag tror jag ser apan. Va? Där borta bland träden. Ja, där. Alltså, det är jättestark ut. Och där hänger guvernörsbältet också. Vi kanske kan locka bort den på något sätt? Ja, men med vad? Om det här är så gott som Stan säger, då kommer apan inte kunna motstå det. Men, hur öppnar man den? Här. Går du runt åt det hållet så går jag här. Kolla här, King Kong! Fin mat! Nej! Stinker ända hit bort! Är du okej? Jag klarar mig. Usch! Kolla, apan stack också. Det här är vår chans. Guybrush! Det är rena dödsmolnet där borta. Jag kan hålla andan i 10 minuter. Ja, jag ser att ni har testat surströmmingen. Ja, och vi är inte nöjda. Ja, det är lättsamt. Tyvärr gör jag ju bara återköp om varan ligger i obruten originalförpackning. Och om det finns kvitto. Här har du ditt bälte, Herman. Tack så mycket. Guvernörsämbetet på Hermarö vill officiellt tacka er för edran insats. Tack. Den är jättefin. Jag är förvånad att den är hel. Du måste ha haft den länge. Nej, jag köpte på Stans glasglass i morse, jag. Vänta lite. Det ska vara en riktigt stor eld. Faktiskt lite mer. Det står någonting på den här plankan. Är det en plan för att begå myteri mot LeChuck? Ja, hur visste du det? Jag förklarar senare. Fläkta på nu. Ja! Det gick. Så nu väntar vi. Ja. Jag spanar. Lane? Mm. Jag vet att du sa att du behövde mer tid att tänka på oss. Men jag vill säga att trots allt som hänt så är jag glad att jag får ta det här äventyret med dig. Och när vi kommer härifrån så hoppas jag att vi åtminstone kan vara vänner efteråt. Om vi kommer härifrån. Ja, det är såklart. Ser ni också segel här? Ja! Det är ett skepp! Hallå! Ohoj! Välkommen till Stans bitar av båtar! Jaha, vad har vi här? Skeppsbrutna. Men vid Jonssons kista, ser ni vem det är? Det är självaste guvernör Marley. Hur står det till? Ja, vädret är ju fint i alla fall. Pirater. Jag tänker gisslan. Vad säger ni? Lyssna här. LeChuck kommer bränna ner varenda stad och hamn i närheten om vi inte stoppar honom. LeChuck. Spökhistorier. Om några timmar kommer det inte finnas någon kvar. Och om det gör det så kommer de inte ha några pengar att betala lösen med i alla fall. Och vem är du då, pojkvasker?
Vänta lite. Hörni, det är Guybrush Threepwood! Ja, så heter jag. Ni förstår det är hans öde att bli en pirat. Han är någorlunda stadig och väldigt kavat. Jag ska spela jätterakt och lite till. Hej hå! Han ska lära sig att äta saltad sill. Hej hå! Han ska hitta alla skatter i en liten stund. Göra nya kartor, gräva ner dem igen. För här kommer Kapten Threepwood med kanoner och krut. Den bestuckade piraten som inte har hört talas om än. Jag visste väl att de lyssnade. Skrattar ni? Men han har gjort alla era prövningar. Va? Nej, du tror att det är ett skratt på. Jag har fäktats mot Carla på karga kobben. Jag har vunnit. Ja, jag har ju den här. Vidare har jag följt din karta, Kapten Finskägg, och hittat skatten. Vad var det för något? Jag hittade en skatt och allt jag fick var den här t-shirten. Ja, jag har alltid hört att den där Kapten Långskägg var en riktig skojare. Men det där tar ju priset. Har du stulit något från guvernören då? Stulit något från guvernören? Kanske hennes hjärta. Det gills inte i så fall. Nej, han stal den här. Och det var inte lätt för LeChuck var också ute efter den. Vid mitt skägg. Men med det skägget. Något kanske. Ja du, Guybrush Threepwood. Vi förbluffade. Perplexa. Jag är paff. Men du har utfört utmaningarna. Piraternas hederskodex bjuder att vi utser dig till pirat. Ro hit en hatt! Tack, men nej tack. Vill du inte vara pirat? Jo, men jag vill hellre vara med dig. Guybrush? Jag förstår, Elaine. För mig är det bara äventyr, glömda skatter och skeppsskorpor. Men för dig är det LeChuck som fängslar dig och ska bränna ner din stad. Jag kan inte klandra dig för det. De här piraterna var inte så schyssta de heller. De tänkte ta som gisslan. Inget illa ment. Ingen fara. Jag tycker om dig, Elaine. Jag vill se hur det går för oss två. Och Guybrush, det vill jag också. När vi har räddat stan så får vi ta och gå på vår dejt. Blunda. Va? Ja, jag kanske trodde att alla pirater är som LeChuck, men jag fattar. För dig är det bara äventyr och glömda skatter och skeppsskorpor. Och vi hade aldrig klarat det här om inte för dina piratfärdigheter. Jag tror nog att du hade klarat det. När vi var skeppsbrutna idag så visste jag inte hur vi skulle ta oss därifrån. Men du fäktades mot öns mästare. Du menar måsen? Den såg farlig ut. Och du hittade en skatt. En riktig skatt. Ja, det gjorde jag faktiskt. Kapten Finskägg får ändra mitt svar. Det var inte alls bara en t-shirt. Och du stal något från guvernören. Vadå, den fick vi väl hederligt? Ja, du tänker på apan. Du är en pirat, Guybrush. Och en bra person. Men det där ni säger om att LeChuck ska bränna varenda stad och hamn. Det verkar ju som att ni tror på det. Det är sant. Jag har sett honom. Och du var nykter. Jag tål inte ens grogg, så ja. Jo, det vore ju väldigt ofördelaktigt om det var sant. Det är sant. Pirathedersord. Om vi seglar mot Äventyrsön nu så kan vi hinna ikapp LeChuck. Men hur hade ni tänkt besegra honom? Är inte han häxmästare? Vi har ett recept. Vem var det? Jo, jag har här. Darra löliga.
Vi har ett recept. Hedna blåta halv Nelson. Han har en demon i väskan. Jag gillar honom. Men Murray, vi har ju inte receptet. LeChuck tog det. Jag memorerade. Fanns inte mycket annat skoj att läsa i den här väskan. Nej, jag ber om ursäkt. Ja. Jag har ingen tid att förlora. Hämta er största gryta och tänd en eld som av helvetet under. Och sätt kurs mot Äventyrsön. Hallå, vi kaptener ger order och här omkring. Hämta en gryta! Genast! Ställ nu fram en gryta och sätt din under fyr. Låt det koka upp och rör sig nam till skummet yr. Vår formel kräver syra så pressa en citron. Citron? Den fick jag ju för jättelänge sedan. Goda råd är dyra så släng i en dublon. Lyssna till min röst och bli en avgrundens adelt. Ett mörkt och magiskt, mystiskt och mustigt recept. Fick ni med allt? En citron och en dublon, ja då. Lägg sen i en blomma eller flera om ni har. En blomma? Vi gör bra fart. Ni ska se att vi snart siktar piratflagg. Finns det några blommor på skeppet? Nej. Jag hoppas verkligen att ni vet vad ni gör. Jag har ju en hel bukett. Nej, jag la en på måsens grav. Två. Går det bra med två? Nej, det är med dem. Okej, vad kommer efter blomman? Du sa att du kunde det. Ja. Jag kommer inte av mig. Vad kom innan dess? En dublon, va? Var det inte den där refrängen? Läsa en citron. Lägg i en dublon. Jag kommer ta det. Vi tar det från början. Ställ nu fram en gryta och sätt den under fyr. Låt det koka upp och rör sig nam till skummet blir. Formel kräver syra så pressa en citron. Goda råd är dyra så släng i en dublon. Lägg sen i en blomma eller flera om du har. En färsk djävulsrot som har hela skalet kvar. En vad för rot? Så ni tror mörk magi kommer rädda er, va? Jag tror på kallstål, ja. Skulle man en djävulsrot? Ja, det var ju faktiskt. Då ska skalet är kvar. Och sen då? Ställ nu fram en gryta och sätt den under fyr. Låt det koka upp och rör sig nam till skummet yr. Och formel kräver syra så pressa en citron. Goda råd är dyra så släng i en dublon. Lägg sen i en blomma eller flera om du har. En färsk djävulsrot som har hela skalet kvar. Någonting som förvillar som du hellre sluppit se. Skepp, ohoj! Vi ser ett skepp och hon flyger piratflagg. Japp, det är LeChuck. Vad var det vi skulle ha nu? Någonting som förvillar, som du hellre sluppit se. Någonting som förvillar? Släng i Murray! Du är väldigt förvirrande tycker jag. Jag lägger dig i grytan. Tack! Du blir skallad. Jag tänker på den där kartan. Jag förstod den aldrig. Kompassen. Nej, men det gjorde jag så det gills nog inte. Men hade du någon nytta av kompassen? Nej, den var inte bra till någonting, tack. Varsågod. Lägg sen i en blomma eller flera om du har. En färsk djävulsrot som har hela skalet kvar. Någonting som förvillar som du hellre sluppit se. Något som är så starkt att du inte mäktar med. Ni är plötsligt föder på kanonändbordning. Vad pysslar ni med? Vi behöver något starkt. Hur starkt? Så starkt att vi inte klarar av det. Precis. Hur ska ni klara det? Jag vet inte. Grogg!
Du sa det själv, det är svårt att spela. Du klarade en sak bra. Tack! Har ni någon? Jag har. Du menade allvar då? Jag såg till att ställa ner den väldigt försiktigt. Sen då? En färsk djävulsrot som har hela skalet kvar. Någonting som förvillar som du hellre sluppit se. Något som är så starkt att det inte mäktar med. Sedan ska ni skyndsamt lägga i något som är ett rent förräderi. Ett förräderi? Hur tusan lägger man det i en gryta? Okej, tänk. Plankan! Svarade du plankan? Vilken planka den jag gick på? Nej. Plankan som kamraten. Frid över hans minne. Fick med sig när han gick på plankan. Den plankan! Vad pratar du om? Där de hade ristat in planen för myteriet. Jaha, den. Ja, den är här. Lägg i den. Sen då? Någonting som förvillar som du hellre sluppit se. Något som är så starkt att det inte mäktar med. Sedan ska du skyndsamt lägga i något som är ett rent förräderi. Någonting vi fick tag på alldeles nyss. Nu är de snart här. Men är det mycket kvar? Nej, nästan färdiga. Någonting ni fick tag på alldeles nyss. Alldeles nyss. Hatten! Atten? Något som är så starkt att du inte mäktar med. Sedan ska du skyndsamt lägga i något som är ett rent förräderi. Någonting du fick tag på alldeles nyss. Och det älskande parets första kyss. Det älskande parets första kyss. Japp. Ja, hur känner du? Kyss mig som det gäller livet. Vänta. Grytan är kallat. Vi tar det från början. Kan vi inte öva en gång? Då är det inte vår första kyss. Ställ fram en gryta och sätt in under fyr. Låt det koka upp och rör sig någon till skummet hyr. Vår formel kräver syra så pressa en citron. Goda råd är dyra så släng i en dubblon. Ni har inte en chans! Ni en rumma eller flera om ni har. En färsk djävulsrot som har hela skalet klar. Spökrat, du är inte med spöken, jag är din far! Ah! Någonting som förvillar som ni hellre sluppit se. Ankar, du är en blasé! Något som är så starkt att det inte mäktar med. Kom av, Lara! Ni kan inte ens rå på mig alla tre! Sedan ska du skyndsamt lägga i något som är ett rent förräderi. Chuck! Du var ful på utsidan. Men för den som tar sig tid att lära känna dig ordentligt. Så är du ful på insidan också! Alldeles nyss. Och det älskar parets första kyss. Där ser ni. Allt gick bra till sist. Ja, du kan ju tacka din ledande stjärna att jag var där. Murray, du var precis där jag ville ha det. Jag planerade såklart att du skulle hamna på skeppet. Och jag förstår att ni alla är oerhört glada över att vi äntligen är av med den förfärlige LeChuck. Vad kan jag säga? Jag är en sann välgörare. Men det var inte bara jag som har äran, utan det fanns många små spelpjäser som oförhappades gjorde sin del av min plan.
Och de förtjänar också lite tacksamhet. Den illvillige styrman Largo Lagran. Och entreprenören Stanman Stanley. Och de råbarkade kaptenerna kapten Lösskägg, Vinskägg och Rödskägg. Och den legendariske kapten LeChuck. Och den storslagna rättrådiga guvernör Elaine Marley. Piraten vi numera alla har hört talas om. Guybrush Threepwood! Och givetvis de fantastiska andarna. Och de som är men inte syns, teknikerna. Och idag också filmerna. Och givetvis myten, skallen, demonen Murray. Och en stor applåd för den övernaturliga, mystiska välgöraren.